På torsdagar äter man ärtsoppa. Ärter med fläsk och pannkakor efteråt, så har det varit sedan urminnes tider. Nu kanske man inte gör det längre. Man har gradvis bytt ut ärtsoppa mot andra soppor och sen tycker man att man kan äta vad som helst på torsdagarna. Men ärtsoppa är ändå någonting som ingår i den svenska husmanskosten, och i alla fall vi äldre äter ju ärtsoppa. Några blir lite gasiga i magen av det och då kan man ha besvär med det, men annars är det ganska nyttig mat. Ärter, bönor och linser, det är ju såna här vegetabiliska saker som har en hel del protein i sig, till skillnad från potatis, pasta och ris och sånt här. Så att ärter kan vara ganska nyttigt att äta då och då. Jag tycker att ärter med fläsk är jättegott och extremt gott när man har tid att göra det själv. Det är ju långa koktider och man ska börja helst dagen innan man ska äta ärterna och lägga ärter i blöt och koka sin fläsklägg, om man nu har någon sån, till och göra buljong av den. Så det är en del arbete, kanske inte så mycket tidskrävande arbete som väntetider på kokning och sådana saker. När jag bodde i kollektiv för snart 50 år sedan så hade vi ärtsoppa på menyn varje torsdag. Det var en vegetarisk ärtsoppa. Vi tyckte att det blev för dyrt att ha fläskkött i den, och vi hade just ärtsoppan för att spara pengar. Vi var mest fattiga studenter som bodde i kollektivet. Så varje torsdag var det ärtsoppa, men vi kostade på oss att ha riktigt fin sylt till pannkakstårtan som vi alltid serverade efteråt. Det kan ni pröva också. Idag har jag bara recept på fläsklägg, ärter och så senap. Pannkakor får vi ta en annan gång. Och koka ärter med fläsk, det är egentligen ingen märkvärd utan ganska så rakt på. Men jag tänkte ändå gå igenom olika moment som man kanske kan göra lite enklare, lite bättre än man tänkt från början. Här har jag delat fläskläggen i två bitar så att den går ner i en kastrull, och så spolar jag kallt vatten på den och lite salt, och så kokar jag upp alltihopa. Allt detta för att slippa skumma sen när jag kokar buljongen. Det här kallas ju för att blanchera, eller att man kokar av några minuter. Säg 5 minuter eller något sånt där. Jag vänder lite på fläskbitarna så allting kommer ner under vatten, och så ser ni det här tjocka skummet, det slipper man ha i buljongen sen, och det bara gör den lite tråkig. Sen slår jag av det här vattnet och fläskläggen och alltihopa i en ren diskho och spolar av det lite grann. Och sen är det klart att börja koka den buljong som vi sen ska använda för att koka ärterna i. Man kan koka fläsket samtidigt med ärterna om man vet precis hur länge ärterna och fläsket ska koka. I mitt fall så var det 2-2,5 timmar både för ärterna och fläsket, men jag tycker, så säker är jag inte på exakt hur länge fläsket behöver koka, och inte ärterna heller för den delen. Så att jag kokar dem var för sig, då har man bättre kontroll. Men är man mer van så kanske man kokar dem tillsammans. Jag sköljer ur kastrullen också som vi har blancherat i. Sen är det lite upp till en var vad man vill göra buljongen av. Fläskläggen ska förstås i. Sen lägger jag i en lök med 4 nejlikor. Man behöver inte skära löken eftersom det ska koka så länge. En rejäl morot som jag skurit i 2 bitar. Några lagerblad. Våra lagerblad är lite svagare än de här man köper på affären, så att ett lagerblad eller 2. Och sen kryddorna, det är som ni ser i listan här. Kryddpeppar och svartpeppar. Och i, så har jag det, i löken så har jag 34 nejlikor. De kan man ju lägga lösa också, men det är traditionellt att man trycker i dem i löken sådär. Sen fyller jag på vatten så att det täcker fläsket. Och sen är det klart att få koka tills fläsket blir mört, vilket tog ungefär 2-2,5 timme i det här fallet. Samma dag lägger jag också ärterna i blöt. 1/2 kilo ärter i 1,5 eller 2 liter vatten. Det behövs lite mer vatten än vad som står över ärterna, eftersom de sväller en del när de ligger i blöt.
Det är vad man gör dagen innan. Innan man lagar till själva ärtsoppan. Fläskläggen får koka klart och sen kyler jag den och silar upp buljongen. Och ärtorna får bara stå i rumstemperatur över natten. Och sen nästa dag sätter jag igång med själva tillagningen av soppan. Ärtorna har ändrat färg, ser ni, och svällt upp lite grann av blötläggningen. De har blivit mer gula än så där blekgula som de var före blötläggningen. Man kan koka ärtor utan att blötlägga dem, men jag tror att de kokar lite snabbare om man har blötlagt dem. Jag slår av blötläggningsvatten, slår av ärtorna. Och sen har jag tagit 1,5 liter av buljong. Det blev en 2-2,5 liter buljong. Så att resten sparar jag i frysen och har i någon soppa så småningom. Det är 1,5 liter buljong från fläskkoket och ärtorna. Och så smakar jag av med salt framförallt. Man kan låta det bli så salt som man vill att soppan ska vara. För att saltet kommer att försvinna in i ärtorna sen under kokningen. Så att man får nog salta lite till, men hellre för lite än för mycket. Ja, sen sköter det där sig själv på spisen. Sen tar jag itu med fläskläggen och skär bort köttet ifrån benen. De större bitarna skär jag fina skivor av och de mindre bitarna gör jag såna här små tärningar av. Och här är i halvtid kan man säga med ärtorna, då ska man ta ur skalen. Då står det så käckt att det bara rör om en ballongvisp så fastnar skalen i den. Jo, mors, när jag fick skumma av dem för hand med en sked. Det var tidsödande och man får naturligtvis inte med alla. Men rätt många fick jag med som jag visar här på tallriken. Och det var bra att slippa dem åtminstone i ärtsoppan. Och så smakar jag av så här när jag har kokat en timme ungefär. Lägger i de här små fläskbitarna som jag har fått ifrån fläskläggen när jag rensade upp den. Och så har jag lagt i benen ifrån fläskläggen om ni ser i kastrullen. Och låter dem koka med. För ärtorna behöver nog koka 2-2,5 timmar. Så att de fick koka med någon timme de också. Och ge smak och lite sån här gelatin till buljongen. Timjan, jag tar en knapp tesked timjan och en dryg tesked mejram. Jag tycker det är ju en smaksak hur mycket man tar, men jag tycker det är en väldigt god kombination och det är så ärtsoppa alltid har smakat i mitt liv. Timjan och mejram. Mejram är ju lite som oregano fastän det är här uppe i Norden. Sen är det bara på med locket och så får det koka vid. Ja, salt. Återigen, man kan justera sältan. Och sen får det koka vidare på ganska låg temperatur så att man inte bränner i botten. Under tiden gör jag senap. Och det har jag dragit upp hastigheten på här för att det är inte så märkvärdigt. Man tar sött, surt och salt. Jag har tagit socker, vinäger istället för vatten. Jag har tagit vin. Så det här är ungefär som en 1-2-3 lag som man brukar lägga in gurka i. Man kan sikta på något sånt. Där kom vinet i också. Jag ska ju bara göra en liten mängd här till soppan. Och sen tar jag helt på känn ett par matskedar gult senapspulver. Och ett par matskedar där krossade mörka senapsfrön. Det kan man krossa själv om man vill. Eller köpa färdigkrossade som jag har gjort. Och jag blandar så här som jag lite som jag tycker. Det är inte alls viktigt med proportionerna. Och sen använder jag den här lagen som jag har gjort. Och späder det här pulvret med så att jag får lagom konsistens. Saltet glömde jag ha i. Det har jag i nu i den här. För det är alltid bra. Och sen kryddar jag lite grann med ingefära för att ge senapen lite karaktär också. Det här blir en stark senap, ingenting för barn. Köksmästaren sa ett kraftord när han smakade på senapen. Men den är god till ärtsoppan som är ganska mild i smaken i övrigt. Jag rör i det här till lagom konsistens, trodde jag i alla fall.
det blev lite löst. Så då har jag bara i lite mer senapspulver. Det tjocknar också rätt mycket när det får stå en timme eller så. Men jag hade i lite mer senapspulver för att det inte skulle bli för lös i konsistensen. Jag tyckte själv att den blev rätt stark när jag smakade på den. Så jag hade i en sked majonnäs, det kan man göra. Man kan börja och istället för att ha sån här lag med socker, vinäger, vin och salt, så kan man ju ta ren majonnäs och bara röra ner senapspulver och sån här krossad senap. Jag spädde ut lite grann med majonnäs för att den skulle bli lite mindre frätande i smaken. Men det är fortfarande en rejält stark senap, kunde jag konstatera när jag smakade på den. Sen slår jag upp den i en lite renare skål här och har att servera till soppan. Den får väl stå någon timme medan soppan kokar klart. Då ska ni se att konsistensen har ändrats ganska mycket, så att gör den hellre lite för lös än för tjock. Här har soppan kokat klart, då tar jag ur benen som har fått koka med. Det är 2 stycken ben ifrån läggen. Och sen är det slutliga avsmakningen. Det är ju som alltid sältan som är det viktigaste. Ni ser, jag har en ganska tjock ärtsoppa. Jag gillar tjock ärtsoppa. Och vill man ha en tunnare så späder man med lite buljong eller lite vatten. Och så får man smaka av sältan efter det. Här ser ni senapen hur den blev när den är klar. Ganska lagom tycker jag i konsistensen. Och sen är det bara att äta sin ärtsoppa. En ostmacka till kan vara bra, men den är god som den är också. Fläskläggen har jag gjort fina skivor av, de större bitarna. Och det kan man servera bredvid eller i soppan som jag gör här som dekoration. Ja, det är väl hela hemligheten med ärtsoppa. Det är väldigt mycket godare att göra själv än att köpa färdig ärtsoppa. Det kan jag lova. Det här blev himmelskt för oss som gillar ärtsoppa. Tack för idag och så hörs vi igen. Hej så länge.